full. Så fint det här alltså. As long as you want me to. And longer by far. Hej, hej! Ni är mamma och dotter, va? Ja. Jag är berörd. Det är otroligt, otroligt vackert, verkligen. Mm. Är det läskigt att hänga där uppe? Ja. Har hon tappat dig någon gång? Ja. Oh. Nej. Nej. Ja, nej, men som sagt så blev jag väldigt, väldigt berörd. Jag tror det var den här liksom känslan av närhet er emellan. Och det är det som är väldigt, väldigt vackert när något kan beröra. Något som slår in här i mitt hjärta. Och det gjorde ni verkligen. Vad säger du, Victor? Direkt när ni kom in och ni började sväva här i luften så fick jag direkt gåshud. Alltså då kände jag att jag fastnade verkligen i stunden. Väldigt vackert. Tack. Anna? Jag tyckte också att det var hur fint som helst. Man såg liksom er relation i liksom dansen. Eller bara sättet ni rör varandra. Så jag tycker att det här var helt fantastiskt. Jätte, jättefint. Tack. Jag kan ibland tycka så här när det kommer in en cirkusakt som är väldigt tekniskt duktig. Det kan bli liksom lite tråkigt för man tröttnar efter en stund och man fattar att de är duktiga bara. Men ni har ju det där extra att ni är mor och dotter och det blir någon sorts liksom, så himla fin illustration av tillit. För att det är ju livsfarligt om man inte liksom litar på varandra varje sekund. Och det är ju det som gör någonting med en. Tack. Ska vi rösta då? Viktor? Ja, jag blev så pass berörd att jag skulle verkligen vilja se mer av det. Jag säger absolut ja. Jag vill jättegärna se mer av er två. Så jag säger ja. Tack. Ja, men jag tycker man ser också tydligt att det finns så mycket mer ni kan göra. Det fattar man redan nu. Så jag säger också ja. Tack. Och blir man så berörd som jag blev av er så är det självklart ett ja från mig också. Bra! Fyra ja! Snyggt! Tack för att ni kom! Tack för att ni kom! Bra jobbat! Stort grattis! Känns det bra? Ja, eller hur? Jag blev direkt ja, men jag med så här att det är jag och min dotter. Ja, såklart. Och så ja. Blev det så här, det liksom, och jag fick såna här bilder av vad jag har gjort. Liksom, vi höll på med hästarna tillsammans. Och så här, liksom, den här gemenskapen. Var det roligt? Ja, jätteroligt. Ja, vad bra. Vill du göra det igen? Ja. Ja. Då får vi hoppas att ni får fortsätta då. Ja.